Världen måste bli fossilfri för att klara av att begränsa klimatförändringarna. Vi är egentligen 5/12, så det krävs att snabbt förändra samhället. Och Sverige har unika möjligheter att ligga i framkant och vara första landet som ska vara fossilfritt. Det finns ju många olika alternativ till att ersätta bensin och diesel. Det som är poängen med biodiesel är att den är så enkel att trycka in i de vanliga motorerna vi har. Vi behöver inte ha specialmotorer. Och därför är det så snabbt och möjligt att kunna trycka in biodiesel i lastbilar, i alla dieselfordon eller också dieselmotorer på båtar. Så att där är den stora möjligheten. Problemet är att få fram hållbart biodiesel i rätt volym. Så där måste vi ta steg för steg så vi inte sabbar skogen när vi nu ska få fram biodiesel. Bristen är egentligen hur mycket kan vi få fram från skogen. Men tekniskt så skulle vi kunna alltså trycka in biodiesel i varenda dieselmotor som vi har idag, nu. Under ett antal år har vi kunnat producera 100 000 kubikmeter varje år. Och nu har vi tack vare ett så starkt driv i företaget att utvecklas så har vi haft en organisk tillväxt. Så förra året nådde vi nästan 110 000 kubikmeter. Och nu den stora saken sedan ett år tillbaka är att vi håller på att bygga ytterligare en fabrik. Och då kommer vi alltså att öka kapaciteten med 50% så vi ska göra 150 000 kubikmeter. Den stora investeringen vi jobbar med just nu är ytterligare en fabrik eller en parallell produktionslinje. Och den hoppas vi är i drift inom ett år. Så under 2020, gärna före sommaren 2020, hoppas vi på att kunna starta upp produktionen i den nya fabriken. Om man tittar på hur mycket kommer vi behöva i framtiden så handlar det ju egentligen om två saker. Det handlar om hur mycket har vi och hur stor kommer efterfrågan vara. Så det handlar ju inte bara om att vi ska ersätta till exempel alla fossila drivmedel med förnybara, utan det handlar också om att vi måste titta på hur vi konsumerar. Alltså hur mycket kör vi, hur effektiva är våra fordon, vilka fordon använder vi oss av. Så det handlar ju om att man måste titta på alla aspekter. Om man tittar på det utifrån ett perspektiv att vad ska vi använda skogen till, så är skogen för Sverige det är en unik råvara till att bidra till omställning mot ett fossilfritt samhälle. Det är en fantastisk råvara som inte alla har en tillgång till som vi har i Sverige. Det som skogsindustrierna då och de som äger skogen har ett ansvar till, det är att se till att vi utnyttjar den råvaran på bästa möjliga sätt. Det kan vara att öka byggande i trä, men det kan också vara att ta tillvara på restprodukter, precis som tallolja, och att använda dem i tillverkningen av förnybara drivmedel. Ja, det som är viktigt för oss att påpeka och berätta, som lätt blir missuppfattning, det är att det krävs ju inte att man avverkar några mer träd för att tillverka den förnyelsebara diesel vi gör. Vi utnyttjar ju restströmmar från det svenska hållbara skogsbruket, så att det krävs ingen ytterligare avverkning. Sverige har unika möjligheter. Vi är ett skogsland. Sverige bör ju visa omvärlden att man kan använda skogen så smart som möjligt så att oljan fasas ut i hela världen. För företaget Sunpine så ser framtiden ljus ut. Och det bedömer vi för att behovet av förnyelsebara drivmedel är så långt mycket större än våran kapacitet. För vi kommer aldrig att räcka till. Behovet för förnyelsebara drivmedel i Sverige, det krävs ytterligare investeringar, ytterligare fabriker. Så för vår del så tycker vi att det här känns positivt.